Hej allihopa, välkomna tillbaka till dagens spel presenterat av 1X2.se. Ja hörni, det nalkas en hel del rolig fotboll i veckan i Champions League, inte minst. Men ni som känner mig, ni vet att jag har bättre koll på hockey och NHL framförallt. Så jag har tagit sikte på nattens match mellan Buffalo Sabres och Columbus Blue Jackets. Där ja, hemmalaget kommer från en minst sagt snöplig förlust igår mot New York Rangers borta. Där man torskade matchen med 0,7 sekunder kvar av tredje perioden. Columbus å andra sidan kommer med en dags mer vila och har fått tillbaka lite gubbar i framförallt fjärde kedjan. Där vi hittar Max Domi och Jack Roslovich tillbaka. Två spelare som jag tycker utgör en väldigt spännande fjärde kedja här tillsammans med Justin Danforth. Och jag tror att den här kombinationen av att ha en ganska stark tredje och fjärde kedja då framförallt med en forwardsklubb som för överlag är aningen starkare än Buffalo. Det gör att jag tror att det här Columbus kommer kunna nöta ner ett ganska så defensivt svagt Buffalo. Ett Buffalo som också har problem att skapa tillräckligt med målchanser framåt. Så jag tror helt enkelt att Columbus kommer vara det starkare laget av de här två och dra det längsta strået i matchen. Kollar vi på Buffalos lag så fick de ju tillbaka Victor Olofsson inför gårdagens match. En viktig offensiv pjäs, men jag tror helt enkelt att det inte räcker till mot ett mer utvilat Columbus Blue Jackets. Vi hittar spel på Blue Jackets till 1,90 på betthard.com. Så det blir mitt spel för dagen. Jag hoppas vi syns nästa gång. Ta hand om er allihopa.